Oj. Alltså, hur kommer vi förbi här? Tuta. Ja. Hej. Alltså, vi kan ju inte köra på dem. Det här är tydligen vanligt. Vi kör efter dem. Hej älgen! Hej renen! Hej! Hej! Kolla den där! Eller hoppa bak och kolla så du kan se om du vill kolla baksätet. De är där bak. Ja, kolla här. Hoppa bak. Kan du hälsa på dem? Har du med någon mat? Nej. Hej! Kolla! Kolla. Hej! Eller hoppa bak så ser du i baksätet. Alltså, jag har aldrig varit med om det liknande, eller? Kolla, en liten bebis. Får vi komma förbi här kanske? Ursäkta älgen. Kolla, han gräver. De gräver efter mat. Ska du vinka eller? Hej. Wow, fantastiskt. Hej. Vill du ha någon mat från oss? Hej. Vänta, mackorna! Ja, testa eller? De är vid dina fötter, va? Får du fram en snabbt eller? Här är en stor med horn. Kolla han, här. Så får du hoppa in om man skulle stångas. Kasta ut den, kasta ut den. Nej. Kasta med de här. Sista försöket då. Hej! Hej! Vi har lite mat att bjuda på här. Där. Han blev rädd. Han blev rädd. Jag trodde nog att det var någonting förut.